du gör ett bra jobb med mina tjänare. Hoppas jag när jag är borta på min resa i Bahamas. Gör det, de mår så bra. Jag skulle kunna få se dem. I alla fall en av dem. Okej, jag vänder kameran. Ja, tack så mycket. Han har alltid tjänat mig mycket väl. Bra att han är glad. Men vad var det där i bakgrunden jag såg? Vadå? Vad är det bakom? Är det en julgran? Nej, du visste ju att du tycker om julafton. Okej, nice. Då är det dags att öppna lucka nummer 7, eller vad är det för dag idag? Ja, nummer 7. Då är det dags att öppna lucka nummer 7. Ja, det där var roligt. Hej fina pojkar. Hallå, mitt namn är Smooth Anta. Och jag ska ta med er på en resa i Uppsala Tetska idag. Häng med. Okej, så jag sitter här med Elinor och Stella från ES... Nej, serie 18. Serie 18, så jävla det förkortning är. Så vad gör man i serie 18? Ja, främst håller vi på med... Det är kort för serieteckning och illustration. Mm-hmm. Och då håller vi mest på med... allt från tecknade serier, alltså sådana här rutor, till typ grafisk illustration. Och vi ska också ha någon slags animationskurs. Jag tror det är nästa termin eller i tvåan. Ja, det är typ det. Alltså, vad är det man kan bli efter man har gått som serieteckning? Är det typ animatör eller liksom serie? Man kan jobba som illustratör, man kan jobba som animatör, men man får ju också tillräckligt mycket bildning till att plugga vidare till exempel sjuksköterska och advokat. Så man behöver inte, om man bara får gå C-teckning betyder inte att man måste bli C-tecknare, utan man kan plugga vidare till andra saker som är mer allmän bildning. Det jag gillar med serie är att vi är en sån varierad klass, men vi har en samhörighet. Vi är ganska nördiga av oss och vi alla har liksom sina grejer som de tycker om och sina färdigheter som de är duktiga på. Men vi kan liksom dela med oss av varandra. Fan, det där lät fel. Jag menar... Nej, det är kul att dela med sig av varandra. Tack så jättemycket. Jag vill bara fråga snabbt om jag får marknadsföra KKK i ert klassrum. Alltså, Hallstaviks kattkompisar kramar. Okay. Ja. Får jag marknadsföra det i klassrummet? Vi behöver fler medlemmar för att man kan krama en kisse. Mm-hmm. Ja, om man vill. Jag skulle rekommendera att ändra namnet, men... Vadå då? För att det står KKK och det kan misstolkas som något annat. Som vadå? Du vet, den här det finns ju den här organisationen i USA där de klär ut spöken och... Alltså typ Halloween-monster, att det typ så här skrämmer bort folk, eller? Ja, de skrämmer ju bort vissa folk. Alltså det är inte... Jag skulle inte direkt... Jag skulle säga att... Okej, okay, så vi förstår fortfarande problemet, men visst. Ni får marknadsföra den så länge. Okej, okay. Då kan ni ta med den tycker jag. Men betala! Så jag sitter här med Uppsala Tetskas programrektor. Jag tänkte fråga några frågor. Så det var först jag ville fråga var bara just om du fick beskriva skolan Uppsala Tetska gymnasium, hur skulle du beskriva den? Nej, jag kan inte. Ja. Och hur vill man beskriva Uppsala Estetiska Gymnasium? Uppsala Estetiska Gymnasium är en kommunal skola, cirka 230 elever. Man kan välja, ska jag säga, 5 olika inriktningar. Och då läser man olika karaktärsämnen. Man läser också de liksom ordinarie, vanliga ämnena. Så att man får en skolvecka i både liksom träning i kreativitet men också de övriga ämnena. Okej, det låter ju jättebra.